I den här serien kommer jag att prata om grundläggande datakunskap. När det kommer till datakunskap så finns det mycket att prata om. Därför kommer jag bara att ge generell information till att börja med. I vissa fall kommer jag även ge några exempel, även om det skulle finnas väldigt många exempel att prata om. Till att börja med, vad är en dator? En dator kan definieras som en elektronisk enhet som bearbetar och lagrar data. Vad är data? Data är ett annat ord för information. En dator är en elektronisk enhet som hanterar information, som till exempel dokument, filmer och bilder. Det finns olika typer av datorer, till exempel stationär dator, bärbar dator, som vi också kallar för laptop, läsplatta och surfplatta, till exempel Kindle eller iPad, smartphone, till exempel iPhone eller Samsung Galaxy. Det här är en dator. Det här är också en dator. Det här är inte en dator. Det är lätt att tro det, eftersom att det är den vi tittar på när vi använder oss av en dator. Vad är hårdvara och mjukvara? Lite kort kan vi säga att hårdvara är det vi kan ta på, rent fysiskt. Mjukvara är det som finns inuti hårdvaran och styr den. I ett senare avsnitt kommer jag prata mer om mjukvara. Hårdvara. För att man ska kunna se vad datorn gör behöver man en bildskärm, även kallad monitor. Till vardags säger vi ofta en skärm. För att kunna säga till datorn vad den ska göra behöver man någon form av inmatningsenhet. Till en stationär dator använder vi oss oftast av ett tangentbord och en mus. Skillnaden på en stationär dator och en laptop är att i en laptop finns allting integrerat. Där har vi skärmen, tangentbordet och en styrplatta. Den kallas även för touchpad. Den använder vi för att kunna styra musmarkören på skärmen på samma sätt som vi gör med en mus. Inuti en dator. I en dator har vi ett antal olika delar som arbetar tillsammans för att få datorn att fungera. Längst ut, runt hela datorn, har vi ett chassi. Chassit i sig är inte en dator. När vi har monterat allt i chassit så blir det en dator. Moderkort. På moderkortet monterar vi eller ansluter vi nästan allting som finns i datorn. Processor. Det är den som gör nästan alla beräkningar i datorn. RAM-minne. RAM-minnet är ett korttidsminne som töms när man stänger av datorn, till skillnad från hårddisken. Hårddisken. Det är här vi sparar alla våra dokument, bilder och filmer. Vi har även vårt operativsystem installerat på en hårddisk. Grafikkort. Det är grafikkortet som gör att vi kan se vad datorn gör. Den skickar en signal till skärmen så att vi kan se vad datorn gör. PSU. PSU är en förkortning för engelskans Power Supply Unit. Den gör att alla delar i datorn får ström. Tack för att du har tittat på denna video. Jag hoppas att du har fått mer kunskap om datorer. Titta gärna på nästa video. För att stödja mig kan du klicka på länkarna nedanför i beskrivningen till den här filmen.